dags för sista doppet för idag. Och imorgon åker vi hem. Tyvärr. Vi ser. Sista loppet. Hur då? Imorgon kanske jag tar ett bad. Ska jag vänta på Gotlandsbåten ett par timmar, så det är inte så bra planerat. Jag går inte så många båtar när skolan har börjat. Ganska klart i vattnet. Inga alger. I vagnen. Jag tog ner förtältet. Luftförtält. Himla smidigt. Ta typ 10 minuter. Få in det i en påse. Jag ska vita polaren. Lagom avstånd till stranden tycker jag. Det är ganska tomt upp. Så. Där står min pärl. Dags att ta in grillen snart. Bästa kylskåpet, det finns. Här ska vi se om pajen är klar. Ah, jag ser väldigt fin ut. Kolla om vi kan ta en liten bit. Kaffet är klart i alla fall. Rikande var den. Nej, man hälsar så gott. Ska gudarna veta. Sådär. Mums filibabba.